med hjälp. Som jag ser ut. Alltså jag har brun utan sol i ansiktet. Därför ser jag ut så här. Jag ska inte se ut så här hela tiden, okej? Men ja, det här, vilket hemskt ljus. Ja. Jag tänkte börja den här videon redan nu på kvällen, för att egentligen ska jag filma imorgon. Men i och med att jag kommer ha lite att göra imorgon så börjar jag redan nu, för att som ni kanske inte har missat, eller kanske har, kolla min förra video i så fall, för att jag har blivit hästägare. Jajamän! Så himla roligt, och i förra videon visade jag upp saker jag köpt in till Memphis då. Och imorgon så ska vi åka och lämna massa grejer, sortera upp i mina skåp och sånt där helt enkelt. Och det kommer ju ni få hänga med på. Och jag ska förbereda nu med att fixa och lägga i borstar och så i min ryktlåda, tänkte jag. Man får ju med såna här bokstäver, which is cute to put your name on it. Det är alltid så bra när man har ett kort namn, när det kommer till såna här grejer. Det är bra. Tips från coachen. Jag har alltid haft en sån här grej att jag inte kan förstå att jag heter Lisa. Det är så här, det låter konstigt att säga mitt namn, Lisa, eller att höra någon säga Lisa, jag vet inte. Så, cute! Look at that! Det där blev ju till och med bra. Imponerande. Vi har Manosans Detangler. Godis, det ska jag lägga i min väska. För jag har en väska också. Där jag kommer typ ha såhär, okej, sprayer kommer jag tänka på. Det ska jag nog ha där i. Eller kanske, det beror på hur mycket plats jag har. Eller vilka spray? Sax. Really important to have. Alltså jag älskar ju sånt här, typ packa grejer. Jag tycker det är skitkul. Alltså så nice med helt nya fräscha borstar. Det är ju tacksamt. Planen imorgon, det är att vi ska åka förbi granngården, för att jag behöver köpa lite nytt kraftfoder och betfor till honom. Och så ska vi packa med allting som jag har här, som vi ska ta med på stallet. Det finns faktiskt plats mycket mer än förväntat här i. Det är trevligt. Så ska vi se, då kan jag ju faktiskt ta och lägga i lite hästgodis här, som man lätt kan komma åt och ta. Så, och så kan jag lägga i den. Det blir ju jättebra! Och sen så har jag ju såna här sadeltvål och skoputsgrejer, och det ska jag lägga i min ryktväska. Pannlampa, det kan jag faktiskt också lägga här i ryktlådan. För att nu är det ju mörkare tider. Så här har jag lagt den, satt in den nära till hands. Spray, borstar, sånt där. Vad bra hjälpredor jag har. Eller hur? Just det. Jag kommer på att våtservetterna vill jag gärna ha här i. Men de här vill jag gärna ha här i. Så att de sätter jag här. Kan jag öppna förpackningen på dem? Mm. Nice. Jag älskar att de här är silver liksom. Och så har jag mässing på sportremmarna. Snyggt. Vad tycker du om det, Alfons? Det är inte okej. Det är så kul liksom när de här grejerna har ju legat, alltså jag har ju börjat samla på mig sen i somras liksom. Att man äntligen kan få börja använda skiten liksom. Den här skrivelsen som jag har köpt, det är en whiteboardtavla som jag ska sätta upp i hans box. Så man kan skriva upp vad han gör varje dag. Ryktlåda klar. Alltså jag har tagit på lappar på så mycket. Jag har fixat med mina sporrar. Men jag kommer bara fixa passformen i stabbet sen. Good morning everyone! Nu är det dags. Jag har burit fram allting som vi har här, som ska med till stallet. Så det blir granngården, och jag förbi på Snords kontor och hämtar ut ett paket med ett schabrak. Och sen vidare till stallet helt enkelt med all of these goodies. Och förhoppningsvis så
har mitt paket från Högsta Ridsport, heter det så? Jag tror det. Kommit sen så att jag kan hämta det innan jag ska till stallet. För jag ska rida det också. Och jag har nosdelar hämtat ut också. Det är så roligt nu när man kan gå på liksom... Alltså ridsportbutik, typ så här granngården och köpa foder och sånt. Alltså det är skitkul. Och kolla på tillskott och sånt där. Sådär. Här var det fullt med grejer. Här är den här ryktväskan jag har snackat om. Speaking of. Jajamän, let's go. Nu ska vi se. Den här ska vi ha. Och sen ska vi ha... Vad har han att äta på väldigt länge då? Vilken biff man har med sig här. Det är för himla trevligt. Snyggt. Nu ska vi tillbaka. Snyggt. Jag var ju dum nog att jag insåg att jag har glömt att ta med paket av vin. Så jag kan inte äta ut mitt paket som jag hade planerat. Får jag göra det senare idag eller någon annan dag, helt enkelt. Alla skorengöring och sådden och sånt där. Och den också. Här är jag på att glömma. Här har vi två av mina skåp som jag har. Jag kommer ha ett till skåp för typ jackor och sånt, men det har jag inte tillgång till än. Börja med att slänga in... Ja, men titta, det var ju som gjort för det. Ja, den här har jag inte visat. Bra när man rider bara backa. One. Done. Den ska ner. Den ska ner. Oh, den har en sån på sig. Ja, var ska man lägga den provisoriskt då? Den skulle man vilja ta ner. Hals. Lådor har jag köpt. Kan man lägga in lite grejer. Jag lägger dem här så länge. Täcke. Jag tror jag har köpt fel storlek. Perfekt. Det var inte bra. Se hur det passar. Som tur var så är det billigt. Så att det inte hela världen. Vill du se ett gulligt där jag hade förra ägaren? Kolla, det står. Det står. Min fishboy. Du tar på den här aluminiumskylten som jag ska sätta på boxen. Mm. Jag har ju skrivit fel år. När han är född. Ja, du sa det. Han var 2 år äldre. Ja, jag har gått och trott att han är född 2008 i 1,5 år typ. Mm. Jag vet inte varför jag har fått för mig det, men jag... Jag vet inte. Oj, nu har de mycket för män här. Men han är ju tydligen född 2006. Mm. Så då har jag köpt en skylt för typ 300 spänn. Med fel födelsedatum. Sätta upp det här. Här. Ok.
Okej då, sanningens ögonblick. Sätter den sådär då. Testa se om den fastnar på trä. Hoppas det. Snyggt! Samma den här. Okej. En liten penna. Som glider ner. Jag ska lägga skrifttecken såna här då. Så att jag har dem här nere. Ta den. Plastpåse. Med vattentätt. Snyggt. Okej. Jag är iväg igen. Och har nu hämtat ut vad jag antar är mina nosdelar till tränsen. Och sen så har jag även med mig nu AVI:n på schabraket som jag glömde. För, eller jag antar att det är schabraket. Jag är lite osäker. Jag tror det. I alla fall, jag ska hämta ett till paket som är på ett annat ställe. Och sen ska vi vidare till the stable. Live reaction. Nej men de två. Se hur han reagerar på det. Could it be? Yes it is. Snyggt. Snyggt. Ja det är snyggt. Det var inte dåligt. Nu ska kameran också, det är för mitt jobb. Kör någon hörni. Vilken dag. Carl är nu iväg på fotboll. Så det blev max för mig. För att jag med det här trötta ansiktet tänker inte laga någon mat. Nej. Lite belöning också. Jag har flängt fram och tillbaka hela dagen här känns det. Men istället så öppnade ju paketerna. Och jag behöver göra något hål till på nosdelen. Och sen ser det väldigt stelt så. Sen när jag mjukar upp så blir det nog bättre. Men ja, jag provade med det idag i alla fall. Schabraket är jättefint. Dock såg jag att de hade klippt av med banden. Det visste jag inte sen innan. För jag köpte det på Hästnät nämligen. Men jag känner att jag har kommit i ordning. Så gott som i stallet med grejerna och så. Ja, har en rolig tid framöver nu. Med min lilla meffepeffe. Jag på konstigt säga min. Ja. Jag tänker tacka för att ni kollade på den här videon. Jag hoppas att ni tyckte det var kul. Ta gärna och gilla videon om ni tyckte om den. Och glöm inte att prenumerera. Så snart jättebra. Tills vi hörs i nästa video. Hej då!